På svenska så vet jag inte om det finns ett sånt ord, men på finska finns det ett ord som man klarar sig med genom en hel konversation. Man kan klara sig en hel kväll om man går på fest. Och det är nimpä. I Österbotten så det kan säga... Ja. Det, ja. Mm. Men nimpä, man kan säga det överallt hela tiden och diskussionen fortsätter bara. Ni kan testa det här om ni någon går någonstans och pratar med en finsk kompis eller oven. Så är bara nimpä. Men på tyska undrar man, om man bara skulle kunna tre fraser på tyska. Så Samu Haber, om någonting är bra, om man skulle vilja skryta med någon, hylla någon och säga att det där var bra. Vad är den tyska frasen som alltid skulle funka? Zum Beispiel, esimerkiksi. Till exempel. Es ist unfucking fassbar geil. Fucking också med där. Unfucking fassbar geil. Unfucking fassbar. Unfucking fassbar. Unfassbar is unbelievable. Unfucking fassbar. Es ist unfucking fassbar geil. Mm-hmm. Mm, okej, okay, men sen om det är lite sämre. Om det är sådär, ja, det där gick inte riktigt som planerat. Ich glaube, es ist ein bisschen wie finnischen Fußball. Es ist ein bisschen so und so. Terkkuja huuhkajille, antaa. Jag förstår nyt sitä maalintekoa oikeesti. No, mutta finns det niinpä på tyska? Finns det ett sånt uttryck som niinpä? Niinpä. Finns det niinpä på svenska? Okej. Det är ett ljud, det är... På tyska, de har riktigt cool ding, these thing, these fuck all these languages going back to my head. When du säger det är kallt, ja, and och jag tror, okej, okay, det är riktigt kallt, jag säger då, like om pass. Ja, det är nästan som dö. Då. Ja, så är det samma som dö, eller så är det ja, plötsligt. Då. Jag är inte så säker. Då. Hur är det? Då. Då. Funkar. Doch. Doch. Det är lustig här. Ja. Doch. Unfucking glaublich. Jag minns inte mer. Men jag kan, unfucking glaublich. Unfucking glaublich. Funkar också. Jag går med. Ja. Doch. Doch.